Drottningholmslott och dagens högvaktsomlösning. Welcome to the Drottningholm Palace and today's changing of the guard. Försvarsmakten har i mer än 500 år sedan 1523 avdelat en särskild bevakning och honnörsstyrka kallad högvakt i Sveriges grundläggelse. Fram till 1866 var det endast Ligandes förbanden som ansvarade för högvakten, men därefter avdelade alla förband inom Stockholms garnison en högvaktsstyrka. Från 1960-talet har högvakttjänsten blivit en försvarsgemensam uppgift där alla förband avdelar en styrka till bevakning. Idag bestrids högvakten av såväl värnpliktiga som professionella soldater. Från 1981 så kungafamiljen flyttade till Drottningholm har högvakten bevakat både Stockholm och Drottningholms slott. Since 1523, the Swedish Armed Forces have assigned a guard unit that have been the monarch's guard, and they are responsible for the protection of the royal family. Until 1866, only the Life Guard units was responsible for the royal guard, but thereafter all units within the Stockholm's garrison would allocate troops for the guard. Since the 1960s, it is the duty for all units in the Swedish Armed Forces to deploy a guard and protect their royal family. Today, the guard consists of both conscripts and professional soldiers. Since 1981, when the royal family moved to Drottningholm, the royal guard have been guarding both the Stockholm and Drottningholm palace. Dagens högvaktsavlösning sker mellan Skaraborgs flygflottilj F7 i Såtenäs och P4 Skaraborgs regemente flaggda i Skövde.
Höger om!